Roland Ekenberg, du är rikshemvärnschef och på plats här i Sälen. Imorgon så står ju framtidens försvar i fokus när såväl försvarsminister Karin Enström som överbefälhavare Sverker Göransson håller sina respektive anföranden. Ur ett hemvärns- och frivillig perspektiv, vad hoppas du att diskussionerna ska handla om imorgon? Alltså, låt mig då börja med att hela Sälenkonferensen och inte minst årets konferens med dess omfattande diskussioner om säkerhetspolitik och försvarspolitik berör ju egentligen det jag företräder, hemmansoldaterna. De som med ett annat arbete och med frivilligheten som grund tjänstgör vid flera tillfällen per år och alltid är beredda att stå till både försvarsmakten och samhällets förfogande. Imorgon diskuterar vi då hur det framtida försvaret ska kunna se ut. För mig som reser mycket i organisationen inom landet så ser jag och hör det stora intresset som finns för just utvecklingen av vårt försvar. Och det behovet som finns också av att om man ska engagera sig frivilligt och göra en mycket god insats, att man faktiskt också nämner det och beskriver detta på ett tydligt sätt. Oavsett om det är insatser inom ramen för vår försvarsplanering till stöd för operationer eller det som vi väldigt mycket gör till stöd för samhällets robusthet. Så du efterlyser så att säga lite cred till frivilligrörelsen, är det så jag ska tolka dig? Absolut, och i en demokrati så, som vi är och med en tradition av en djup folkförankring så tycker inte jag det skadar att peka på detta. För vi är beroende av allmänheten och befolkningens vilja att bygga ett försvar på det sättet som vi vill ha. I en tidningsartikel häromdagen så talade ju överbefälhavaren om de prioriteringar som man kan tvingas att göra vid ett skarpt läge så att säga. Att man då kan tvingas prioritera Stockholmsområdet. Och man kunde då få intrycket av att resten av landet, där skulle endast hemvärnet vara. Kan du utveckla det, tror du? Alltså, hemvärnsförbandens viktigaste uppgift det är ju att skydda och bevaka militär, civil, samhällskritisk infrastruktur. Och för oss handlar det också om de militära basområdena, flygbaser, marina baseringar. Genom att lösa det så bildar ju hemvärnsförbanden en nationell territoriell basplatta för försvaret. Och ÖB beskrev ju tydligt i artikeln en operativ riktning. Om sedan en motståndare, en potentiell angripare, kommer någon annanstans, ja då förväntas ju de operativa resurserna flyttas till den operativa inriktningen. Hemvärnsförbanden blir ju då en bas och ett stöd för att kunna genomföra operationen. Hur viktig avslutningsvis skulle du vilja säga att hemvärnets insatser skulle bli i en sån här läge? Alltså med en försvarsmakt idag där nästan halva försvarsmakten består av hemvärnsförband så har ju naturligtvis den relativa betydelsen ökat för att få en lycklig utgång på en militär operation.